Vi är väldigt glada att han är här, mina damer och herrar, Göteborgs stolthet, Håkan Hellström! Härligt. Hjärtligt välkommen hit. Tack ska du ha. Allt bra? Ja, verkligen. Jag kände, min impuls kände, sa mig att jag borde springa fram till scenkanten och börja vråla typ eller riva av ett gitarrsol eller något. Men jag ska ju sitta i en soffa bara. Ja, det känns så luftigt här om du vill. Antiklimax. Fin applåd. Ja. Tack för att ni är så snälla. Håkan. Du har ju sålt platina, har vunnit grammisar, rockbjörnar och då fyllt arenor. Liksom. Vad är det som gör dig och din musik så framgångsrik, skulle du säga? Åh, herregud, det ska jag inte grubbla över för en sekund. Det vore höjden av narcissism. Alltså. Det ska jag gör bara vad jag gör och sen får publiken avgöra vad de tycker om. Mm. Och det är alltid publiken som avgör, det är aldrig recensenter eller något liknande, kulturvetare på kultursidor och sånt där. Det är inte de som bestämmer, det är folket som bestämmer varje gång. Men finns det några ingredienser som du har gjort som har gjort att det har gått så bra? Skulle säga, det var det jag gjorde och det har lett mig till det här? Nej, alltså det, börja tänka såna, i såna stegar, det ska man nog inte göra. Det blir en steg automatiskt i och med att man blir äldre, skulle jag säga. Man förändras. Men det finns säkert någon sån där, något sånt tänkande undermedvetet att man tänker att nästa gång borde jag göra det här. Och så. Det gör det ju givetvis. Mm. Hur mycket strateg är du egentligen i ditt artisteri? Man kan inte vara helt impulsiv och det blir bra varje gång. Det går inte. Alltså när man sitter med låtar och i flera år. Jag håller på med vissa låtar i 3-4 år. En låt på senaste skivan har tagit 15 år. Och då är det inte 15 ackord utan det är bara 4 ackord. Om det ändå hade varit det motsatta. Vilken låt är det? Fritidsslut. Du 15 år? Alltså. Ja, det är märkligt. Jag hörde ett vasst skratt där. Någon som inte tyckte att den låten förtjänade 15 år kanske. Tog den skitlåten 15 år? Nej, men var var vi någonstans? Så den låten har alltså varit på gång att hamna på andra skivor innan, men inte riktigt kommit med? Och... Nej, jag har aldrig riktigt liksom fått till någon text på den. Sådär. Jag sjöng faktiskt Känningens sorg för mig i Göteborg på den, innan den frasen hamnade på en annan melodi. Och sen dess gav jag upp hoppet lite om den, för jag tänkte jag kommer aldrig hitta en så bra fras till den här melodin. Aldrig. Nej. Så liksom den sjönk lite där låten. Men nu fick den i alla fall en bra titel, Fritidsslut heter den nu. Ja. Hur kändes det när du fick till den? Du har väntat 15 år på att få till... Hur det kändes? Ja, det måste ha varit fantastiskt. Fritidsslut kände jag. Du kunde släppa den låten. Ja, verkligen. Du, dina fans, många av dem är här ikväll, de är väldigt hängivna. Och när du uppträder så, där så håller de ofta upp skyltar med meddelanden och sådär. Ja. Plakat och sånt. Ser man det från scen? Hinner man läsa det där? Ja, en del av det hinner man nog läsa. Ja, för jag såg nämligen nu på Allsång på Skansen så såg jag ett plakat med ett budskap som jag tyckte inte om vad jag såg. Vi kan kolla här bara, ska vi se. Vad var det där? Det var väldigt tufft var det. Det var väldigt alldeles för tufft. Såg du det? Tog du in det eller? Jag tyckte det var tråkigt att de just där också var så onödig spark. Jag var inte ens där. Nej, det var inte ens där. Jag var hemma och kollade på tv. Ja, precis. Onödigt. Sån ilska. Ja, fruktansvärt. Vissa människor, du vet, de är bara arga liksom. De är bara arga. Du, Justin Bieber var i Sverige förra veckan. Visste du om det? Ja, det gick ju ingen... Det märkte man ju. Det gick ju ingen förbi. Nej. Det var ju överallt, verkligen. Gillar du hans musik? Jag känner inte till en enda låt.
Kan du någon? Ja. Jag kan det. Kan du det? Ja, nej, det kanske inte. Ja, jag vet inte. Nej, jag kan ingenting. Nej, men han hade ju en mask på sig. Jaha. När han gick in på sitt hotell. Så stod det en massa fans och så kom han med en mask för huvudet. Liksom, för att han inte ville... Jag vet inte varför egentligen. Men har du någonsin klätt ut dig för att undvika fans och sådär? Nej, herregud. Nej. Nej, det, nej. Det, jag tror inte att... Men den peruken du har nu då? Nej. Åh, vad ont det gjorde. Bara några ord och så har du skapat ett så här livslångt komplex, Robin. Nej, nej, nej. Jag kommer inte kunna lämna stegen nu. Taskiga folk mot mig med de där skyltarna. Ja. Du vet, jag får ta, jag bara skojar. Nej, men det är grymt att man får behålla håret ändå. Åh! Oh! Men du har aldrig liksom, du gömmer aldrig att ta på solglasögon och sådär och liksom försöker gömma dig? Nej, inte så. Solglasögon, det gör ju mer att folk tittar ännu mer om man har solglasögon. Det har gått väldigt bra för dig i din karriär. Har du någonsin känt att nu är jag på topp, nu lägger jag av och börjar med något annat? Varje skiva har ju känt så nästan. Är det så? Ja. Ett kolikbarns bekännelse kändes väl inte riktigt som att jag var på topp då. Det var ju ingen riktigt som verkade tycka om den när den kom. Vilket år var det? 2005. Okay. Och då var det sådär, det tog lite tid för folk att hitta in i den skivan, tror jag. Men då sen, tänkte du att jag lägger av? Ja, det gjorde jag. Efter den så tänkte jag att jag skulle lägga av. Det tänkte jag hela tiden. Men sen så, den sommaren efter den skivan så började det började vända på något konstigt sätt. Jag vet inte vad det var riktigt. Men jag förstod då att det var det här jag skulle hålla på med på något sätt. Att jag borde ta hand om det istället för att bara slumpa bort det som jag gjorde hela tiden på de första skivorna. Jag tog det liksom inte på allvar riktigt. Jag tänkte att folk... De tycker om mig nu och sen så är man glömd och så. Det gör inget, för jag ska ändå ta min C-uppsats i sociologi. Och, du vet, det kvittar jag ute på en utflykt och jag var basist i ett band. Så jag tänkte det är grymt att få komma tillbaka till bandet och så. Mm. Men sen 2005 så började jag i alla fall bli lite mer... Tänka lite längre, tror jag. Mm. Och så känner jag nu att jag tror att jag kommer hålla på med det här i hela livet. Du, om man tittar på många artister idag så är ju sociala medier och sånt ganska viktigt, Twitter och Facebook och sånt, men du håller inte på med det alls. Nej. Nej, jag har ingen koll på det. Jag vet ingenting om det. Är du inte intresserad eller är det ett aktivt beslut att jag ska inte göra det? Nej, det är väl mer det där första. Att, eller jag är lite intresserad faktiskt, men jag vet inte hur man kommer in där. Är det den världen, om man säger så, cyberrymden? Mm. Jag vet inte hur man måste ha koder och grejer, eller? du måste ha en dator och eller en mobiltelefon. Mm. Har du en mobiltelefon? Ja, visst. Men jag fick, har du en smartphone? Det vet jag inte vad det är. Ja, det finns fler som är där ute. Det finns fler som är. Pensionärerna har ingen vidare koll på detta, eller tror jag. Eller kanske de har. Men du behöver ju inte hålla på med sånt eftersom du har sån stark fanskara. Men man ser heller aldrig det i sådana här lekprogram som Doobidoo och, nej. Och Så ska det låta och sånt där. Varför inte det? Nej, jag tror att... Jag tror säkert att det är jätteskoj att vara med där, men jag tror att det smittar av sig på musiken på något sätt. Att det blir lite larvigt bara. Eller? Och sen är det väl kanske så här också att den enes golv är den andres tak på något sätt. Jag behöver ju inte vara med där. Och skivorna säljer ju ändå. Men om det inte hade sålt någonting, då skulle du fråga mig. Då vet jag inte hur jag hade gjort. Du hade säkert suttit där i Doobidoo och vad heter det, Så ska det låta. Så mycket bättre.
Så det är inget, jag dömer verkligen ingen, utan det, jag rättar mig bara efter omständigheterna att jag inte behöver vara med, och då är jag inte det. Ja. Du, vad händer sommar? Jag ska ut på och spela på turné och sånt där. Mm. Massa festivaler. Vi ska lira hela sommaren. Ja, vad kul. Tack för att du kom. Sitt gärna kvar. Tack så mycket. Håkan Hellström! Tack. Min nästa gäst ska om mindre än 2 veckor leda Europas största tv-program. Så vi är väldigt glada att hon tog sig tid att komma hit. Välkomna in Petra Mede! Oh. Tack. Och det är helt fullt av folk här. För det är ju en sån charmknutte här ikväll, Håkan Hellström. Absolut. Du också, Robin, naturligtvis. Men du charmar ju av alla. Va? Det är ju helt fantastiskt. Ja, ja. Nu kan du gärna kontra med någonting. Jag tänkte faktiskt om jag skulle... Men ja, nej, men... Jag blir helt... Det är min mun blir helt torr som Sahara. Ja. Du, Petra, vi måste snacka Eurovision. Mm. Hur nervös är du nu? Är du nervös? Jag tror att de som är närmast mig märker nog mest om jag är det. Jag är nog lite, kanske lite anspänd och fokuserad, tror jag. Men nervös är nog inte rätt ord. Nej. Vad är det värsta som kan hända? Nej, men det värsta som kan hända, lustigt nog, det är ingenting som jag kan påverka. Nej. För... Är det strömavbrott? Ja, faktiskt. Det är mer tekniska saker. Eller att man avslöjar vinnaren för tidigt, eller att man räknar ihop fel eller någonting. Det är ofta sånt man får mycket skit för i såna grejer, att man gör något fel regelmässigt. Ja, liksom. Ja, just det. För att, jag menar, jag kan ju säga fel, och det kommer jag ju säkert att göra. Det är ju massa text som jag ska ha in i huvudet. Sådär. Men det är ju, det tycker jag inte är så farligt. Det skulle vara underligt om jag inte gjorde. Och det visar ju bara på att även jag är människa. Det är så där, när man missar, det är då det folk vaknar till liv i hemma. När allting går som smått, så sitter de och sover. Mm. Förstår du? Så att den riktiga underhållningen är ju när du gör fel. Mm. Ja. Så det är bara kul om du gör fel. Det bästa som kan hända är kanske om något går fel och du räddar det. Det är ju suveränt. Ja, det är det. Och det värsta, det är väl om det går fel och jag inte räddar det. Nej, det är dumt. Du, när det blev klart att du skulle vara programledare för Eurovision så var det några krönikörer som undrade hur du skulle hinna det eftersom du precis har blivit mamma. Mm. Hur kändes det att få den kritiken? Ja, jag vet inte. Det är ju mitt privatliv, och jag tar gärna kritik, både positiv och negativ, när det gäller mitt yrke. Men sen hur jag lever mitt liv med min familj, det tänker inte jag rådgöra med någon annan än med min familj om. Det är en sak som jag tyckte var väldigt komisk. Det var att jag satt med min dotter framför tvn, och så... Det var ett program, och så plötsligt så ser jag mig själv, och så står det Mellomamman, och så är det en stor debatt om mig då. Det var jätte... Det var ju debatt, va? Ja, i programmet debatt. Det var väldigt surrealistiskt, och så satt jag med... Vad sa de för någonting då? Nej, då alla började skrika, hur ska hon göra? Ja, det var väldigt underlig känsla. Det är något som jag... Det tycks mycket hela tiden. Ja, det tycks ju mycket. Det gör, ja, precis. Det är rätt härligt ändå. Det är ju vårt... Ja, det är därför vi sitter här. Ja, det är därför vi sitter här. Absolut. Det. Ja. Men, Petra, du var ju 42 när du fick ditt barn. Och, ja, och nu är hon verkligen 42? Men visst, så är det. Så är det. Men det är många, jag har inga barn, men det är många så att man förändras som person när man blir förälder. Håller du med om det? Ja, men det får nog andra bedöma. Det är svårt att avgöra själv. Men det är väldigt, det visade sig att jag tyckte det var roligt att få barn. Ja, men det kan vi skratta åt, men det vet man inte. Jag tyckte det. Och det visade sig också att jag tycker väldigt mycket om vårt barn.
Ja. Och allt det här var ju positiva känslor. Sen så kommer ju också något som jag kanske längtar efter, men som både kanske har en bak- och en framsida. Det är att det finns ju nu alltid någon annan som jag har i tankarna. Någon annan än mig själv, och det har ju varit väldigt ovanligt för mig. Så, och det medför ju också en del oro och ett väldigt stort ansvar. Men kan det vara bra då att man släpper sina egna problem lite? För jo, absolut, absolut. Men sen tycker jag också att många har sagt till mig, eftersom det var, jag var inte alls säker på att jag vet ju aldrig om man kan få barn eller om man vill ha barn eller hur det skulle bli sådär. Men det var många som sa till mig så här, att det var saker jag inte kunde förstå förrän jag hade fått barn. Mm. Eller att, som var det till exempel? Jag kommer inte ihåg några bra exempel, men det var liksom om man, och att man inte hade liksom förstått meningen med livet, om det nu finns någon sån. Och riktigt så tycker nog inte jag att det är. Nej. Jag tycker inte att man är en så mycket klokare människa. Jag har liksom inte förstått. Förändrat livssyn och sådär. Nej, jag har fortfarande inte en aning om varför jag är här. Du, det, alltså när vi snackar Eurovision, hur många språk talar du? Ja, jag pratar svenska, franska, engelska och lite spanska. Och franska är väldigt viktig nu i Eurovision. Ja, av tradition så använder man ju fortfarande franska, vilket jag tycker är väldigt roligt. Dock ganska begränsat. Det är ju främst engelskan. Men ja, men du kommer få briljera lite med franskan där ju. Det har jag nog sett till. Du, även om du är väldigt duktig på språk, så är det inte säkert att du förstår vad alla bidragen handlar om. Nej, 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 nej. Många sjunger på sitt eget språk ju. Det är väldigt roligt om jag nu får tycka någonting. Ja. Annars så är jag ju väldigt sådär, jag ska inte tycka något om olika bidrag. Alla bidrag är exakt lika bra. Men jag tycker att det är roligt att få höra lite andra språk också. Så det är väldigt kul tycker jag. Ja. Och jag tycker det är viktigt att du vet vad de handlar om. Så vi har tagit in en expert som har översatt ett par bidrag, så att du vet vad de sjunger om. En expert som översatt alla språk, det är fantastiskt. Ja, ja. Kolla här. Ja. Dock måste jag säga att det sista, Malena Ernman var ju med La Voix 2009 när jag var programledare. Och hon var super, gud vad jag gillade den låten, jag måste bara säga det. Ja, men jag tycker den står sig även om, vad heter han nu? Ja, men, ja. Men det, han tycker så. Om ja, han tycker så, alla är fria att tycka. Ja. Det där var väldigt roligt. Ja, kul. Det där måste ni vara glada och nöjda med i redaktionen. Vi är supernöjda. Petra, stort lycka till nu Eurovision Song Contest. Ja. Vi håller tummarna. Vad kul, jag känner att ni är med mig. Det är vi verkligen. Petra med dig, Håkan Hellström.